nästan till osannolikt får vi säga. Vilken häftig match det där blev. Vad säger du, Peter? Jo, det är helt otroligt. Men det är sånt som händer i Norge, norsk fotboll. De satsar otroligt mycket framåt och då är man sårbar bakåt också. Ja. Men 8 mål och lika många chanser. Det är kul roligt att se på det. Ja, fantastiskt. Ska du fortsätta så här eller? Jag hoppas det. Det är bra början av Royal League i alla fall. Din analys, Olle. Går det att göra en analys? Ja, det kan vi försöka med. Det är ju en fantastisk öppen fotboll som spelas den här stunden. Vi kan följa matchen nära. Försvarsspel. Fyra. Helsingborg avgjorde den här matchen tidigt när Brattback först gjorde det här målet. Det är ju miss av Dembo Toray, Djurgårdsmålet. Ja, det är ju sådana misstag från att begås. Den planar ut den bollen och 1-0. Och Brattback igen. Han är bra på huvudet och knoppar in den där fram till 2-0. Och det var redan efter 17 minuter det och allt talade för Rosenborg. Någon bör gå tätt in till och markera. Han är omgiven av Djurgårdare. Där måste man neutralisera honom. Och här ser vi inhopparen Amoa stråla fram på högersidan och lyfta in den här bollen. In centralt och ingen hejdundrande avslutning, men mål i alla fall från Tobias Hussein i den 39:e matchminuten efter den framspelningen från Amoa alltså. Och nu började det hända saker. Det tog bara några minuter innan Hussein var inblandad igen i hörnan som skruvas in mot mål och i mål faktiskt. Elias Storm är där och stör också. Storm är där och stör, men jag tror att det är målvakten som är sist på bollen innan den går över linjen. I den första halvleken alltså fram till 2-2, Djuren hämtade upp det där. Men då i den andra halvleken, 70:e minuten, så börjar den riktiga målkavalkaden. Det är Rosenborg som alldeles strax... Är det där, vi har ju Hällstads 3-2 också, va? Det här är ju 3-3-målet från Elias Storm. Så är det, precis. 3-3-målet. Hoppar över 3-2-målet där. Och det är 3-3-målet. Och sen tar det bara en minut innan det är dags för Amoa att... i den 72:a minuten få till den där träffen. Ja, fantastiskt. Ja, han får ju en drömträff. Fram till 4-3 för Djurgården. 2 mål inom loppet utav 2 minuter. Men sen började Rosenborg anstormningen och lite tveksam straffdömd. Ja, det är det. Det är ju väldigt tveksam. Jag tycker inte alls när man ser på reprisen att det är någon straff. Men så där gick det med straffen från Brattback som tar i stolpen och så är det kaos också på returen, men det klarar sig för Dembo Toray som räddar och sen i stolpen ska vi säga. Och därmed så kunde Djurgården hålla undan den gången, men attacken fortsätter. Bråten tar sig förbi ute på högersidan, förbi Marcus Karlsson och kompani och spelar in bollen och så är det ytterst nära ett par gånger om ifrån Christopher George att lägga in 4-4, men fortfarande 4-3 alltså för Djurgården. Och det här är alltså i slutminuterna, det här var ju 84:e minuten och sen fortsätter attackeringen i den 88:e. Attacken från vänstersidan den här gången in centralt och till slut så klarar sig Djurgården den här gången också, men det är inte med någon stor marginal som vi ser. Nej, det är ju en misstänkt offside-situation, men jag tror den faktiskt upphävs av en djurgårdare, så det är ingenting att säga om. Men här bör ju, om det är Stensås som tar ett eget avslut, det bör han spela in. Det är gott om lediga folk i central position. Sen kunde Marcus Johannesson avgöra. Och det bör han ju nästan göra här. Han bör göra det. Målvakten är lite i förflyttning mot den stolpe där han försöker avsluta. Där ska han avsluta i bortre stolpen. Och nu då, det som till slut kom, följaktligen 4-4, men tänk på vilket märkligt sätt det kom. Missar med högen och så får han in den med klacken på något märkligt sätt. Torsten Helstad som gör sitt andra mål i matchen, inhoppar den fram till 4-4. Jag vågar påstå att han helt missar och bollen träffar stödjebenet även om han är lite i luften med det också. Och sen är det faktiskt ytterst nära att det blir mål också strax utanför stolpen ifrån Brattback precis i slutet. Och den här osannolika matchen kan vi då sammanfatta statistiskt på följande sätt. Och då ser vi när skotten framförallt trillar fram här, Peter. 33-14 i skott till... Man har aldrig sett sådana siffror för. Nu brukar jag inte kolla så mycket på statistiken, men 33 ser otroligt ut. Det är hockeysiffror. Ja, men 33 skott på mål alltså för Rosenborg. Vi har mer smått och gott att bjuda på. Det här är alltså hur Rosenborgs bollinnehav är fördelat. Och ser man att 60% av det är på offensiv planhalva och 40% på defensiv. Man är ju väldigt snabb i omställningsfasen. Vinner boll och så snabbt djupledsspel, etablerar spelet på
offensiv planhalva och så vidare, att man väldigt snabbt kan ta sig till avslut. Så det är ganska logiska siffror det här för Rosenborg. Och följaktligen lite annorlunda på Djurgården. Ja, det blev ju en följd av det. Man fick försvara mycket och man, när man kom i bollinnehav så var det oftast på egen planhalva. Vi tittar på hur Djurgårdens skott också har placerat sig i straffområdet. Det var inte så många skott de hade i slutdelen av matchen, men de hade några tidigare i alla fall. Ser vi här. Och så Rosenborg. Och nu kommer det ett smatterband. Det är mycket Brattback där framme ser vi med. Va? Peter? Ja, man har aldrig sett sådana förr. Men det blir en 4 mål var. Och Djurgården, ska de vara sängliga? Ska de vara nöjda och glada att de fick med sig 4-4 trots att kvitteringen kom precis på slutet? Ja, alltså inför matchen skulle de säkert vara nöjda med en pinne från Lärkendal. Men som matchen utvecklas och de leder med 4-3, då liksom hoppas de säkert på att vinna matchen. Sen ser man på statistiken och de har 33 avslut på mål. Då tycker jag de ska vara glada med en poäng. Vad tror ni, kommer Royal League fortsätta på det här sättet, att det blir ganska öppet? Det gäller ju för sig inte Göteborgsmatchen, men att man jämför med Allsvenskan till exempel, vad tror du? Jag vill bara ta en liten kommentar runt Rosenborgs avslutning. Jag tycker, jag och Djurgården ska vara ganska nöjda med det här resultatet, för det är en enorm anstormning från Rosenborg och man skapar fantastiskt många möjligheter, så att kryssresultatet, det ska Djurgården vara nöjda med. Öppet spel? Det var väldigt öppet och låt oss hoppas på att vi kan få se lite mer utav den här typen av fotboll. Va? Då är det säkert många som säger så att ja, men det är dåligt försvarsspel, görs det 8 mål så finns det mycket att hämta i det defensiva spelet. Och så är det ju naturligtvis. Men för oss som får se det här, vi kan ju inte annat än njuta. Ja, precis. Och vi ska kanske då njuta av några ord från Kjell Jonevret, Djurgårdstränaren. Björn Hansén har träffat honom. Ja, jag står här med Kjell Jonevret efter premiärmatchen i Royal League 4-4. Vilken fotbollsfest vi bjöds på. Ja, jag visste inte. Det var bara att stå och skratta. Vi ser någon. Det var en märklig match kan man säga. 0-2 tidigt och vad är det som hände? Vi var ju inte bra i första halvlek. Men på något sätt så kom vi tillbaka 2-2. Ja, sen ledde vi ju ända in på övertid, så det är klart vi är lite besvikna nu nästan att vi inte vann, men det var ju vi får se, det var kul, det var en rolig match. Och det var en massiv press från Rosenborg på slutet där, ni orkade inte riktigt stå emot det? Nej, men jag tycker de hade väl mycket chanser tidigare i matchen också, men vi har ju en jätteläge här att göra 5-3 bara någon halv minut innan. Men det var en match, det var mycket misstag, i alla fall om jag tittar till vårt lag. Vi har ju mycket små individuella misstag som leder fram till lite onödigt många chanser för dem kanske, men det var ju fotbollsfest. Första omgången i Royal League kan inte bli så mycket roligare än 4-4 här på Lärkendal. Det var kul. Det har ju talats en hel del i svensk press, inte minst om inställningen till Royal League och sådär. Men det såg ut som att ni hade jättekul där ute idag. Ja, det var skojigt. Nej, men alltså, det är klart man, när man blåser igång en fotbollsmatch vill man ju vinna. Och det vi har varit besvikna på tidigare, det är det här spelprogrammet. Men själva turneringen i sig, den ska vi absolut ge chansen. Jag tycker det ska bli jättekul. Och nu får vi, det här var väl en bonuspoäng ändå, även om vi, klart, vi skulle väl haft 3 nu när vi ledde. Men det här är väl en av de svårare matcherna i våran grupp i alla fall. En poäng på Lärkendal är inte fy skam. Nej då, vi skäms inte för den. Och det är vi glada för det. Men som sagt, det var så nära att få alla 3 med oss. Det hade ju varit ännu roligare. Det var riktigt kul det där. Tyckte vi märkte på Kjell Jonevret också. Som sagt, ja, nu är han... Det finns målvaktstavlor.